Men bioekonomi är för mig helheten i det vi kallar värdekedjan från skog till produkter. Det är den ena delen. Den andra delen är hela liksom, att skogen och bioekonomin är en del av klimatförändringarna, klimatlösningen. Bioekonomi är väldigt vitt egentligen. Det är ju oerhört fascinerande egentligen om vi kan fortsätta utveckla också nya produkter utifrån våra molekyler eller våra kolväten som vi säger. Det är stort. Bioekonomin är viktig utifrån att den hanterar hela naturresursfrågan. Allt ifrån det som växer i skogen till det som även finns i haven och som lever. Och eftersom att jag jobbar med skog så tycker jag att bioekonomi utifrån ett skogsperspektiv är väldigt viktigt. Det vill säga att hur tar vi hand om naturresursen? Och då pratar vi egentligen globalt, men nu pratar vi kanske mest om Sverige och Norge och Norden. Och det handlar om att vi ska ha ett bärkraftigt skogsbruk, att vi ska ha en förnyelsebar strategi, att vi kan bruka den här resursen under en oändlig tid. Det tror jag är viktigt.